En lite längre intervju om påskens kravaller och upplopp. Lyssna gärna på hela intervjun och stöd gärna Sverigebilden med ett valfritt belopp. Är du förvånad över helgens våldsamheter och reaktion som uppstod? Både ja och nej. Alltså, jag är förvånad över att vi har haft så dålig integration så att människor tar till de här våldshandlingarna som vi har sett under den här tiden. På samma sätt som jag är förvånad över att vi har 300 personer som har åkt ner till Islamiska staten. Precis som jag är förvånad över att 50% av ungdomarna i våra utsatta områden inte har klarat gymnasiet. Jag är förvånad över väldigt mycket och är en väldigt sorglig utveckling. Många som har uttalat sig kring de här händelserna som hände under påsken är förvånade, säger de. Men du säger både ja och nej. Vi har haft en ständigt pågående och utvecklande våldskapacitet i de här områdena. Glöm inte bort att vice rikspolischef Mats Löfving sa att kriminaliteten är nu så hög och så allvarlig så att den är systemhotande. Att vi har släktnätverk och klaner, som han också beskrev, som enbart skulle vara här för att göra kriminalitet. Att vi har mest skjutvåld per capita i Europa. Ja, det är förvånande med tanke på hur stor kunskap vi har i det här landet och hur många myndigheter vi har som ska befrämja integrationen i det här landet. Ja, det är förvånande, men jag har sett det komma. De som inte blev så förvånade över helgens våldsamheter, vad har du hört av de personer och kollegor? Alltså det, mina kollegor, de flesta kollegor är betydligt yngre än vad jag är. Och att få till sig att 26 kollegor har blivit skadade i de här kravallerna och upploppen och ett 20-tal polisfordon har blivit utbrända och en civil buss och så vidare. Ja, alltså, man reagerar ju väldigt kraftfullt mot det här. Man tycker ju inte att det är klokt hur det här kan förekomma i ett land som har haft 200 år av fred, 100 år av demokrati, och på de sista 10 åren så har vi utvecklat de här våldshandlingarna i landet. Många poliser som är i yttre tjänst har beskrivit som att de har aldrig kunnat föreställa sig det här stora våldet och med stenkastning, polisbilar som sätts i brand, poliser har fått backa och lämna området och även lämna sina polisfordon. Många har beskrivit det väldigt rörande och gripande vad som har hänt. Absolut. Det är helt oacceptabelt det som har hänt. Men vi har flera poliser som har varit tvungna att lämna sitt tjänsteställe på grund av hot. Det här har förekommit under lång tid. Vi har haft bilbränder, glöm inte bort bilbränderna i Göteborg och hela garage som det sattes eld på, och skolbränder. Vi har haft vägspärrar som kriminella nätverk har satt upp på grund av att de har känt hot från ett annat kriminellt nätverk. Vi har haft polisfishing, vi har haft poliser som har varit ute och gjort sin tjänst men som har blivit misshandlade eller hotade på ett sådant sätt så de har varit tvungna att lämna sitt uppdrag. Vi har haft väldigt mycket innan just de här kravallerna startade. Skulle du vilja säga att detta har grott och pyrt under längre tid och nu råkar det utmynna just kring när den danske politikern Rasmus Paludan kom till Sverige och skulle bränna Koranen? Var det själva den sista tändstickan som fick det här att blåsa upp? Vi har haft praktisk kunskap, men vi har också haft statistisk kunskap om negationerna i vissa utpekade förorter. Och det är just i de förorterna som det här har hänt. Den som har kunskapen och den pragmatiska förmågan och har sett detta länge, det är klart att man är förvånad.
Men man kan också förstå att den här utvecklingen som aldrig vid något tillfälle har behandlats på något annat sätt än att det har varit repressiva handlingar. Alltså under 30 år har de preventiva metoderna som polisen hade tidigare varit borta. Och har man ingen prevention, ja då kan man räkna med att den sociala risken blir betydligt högre än vad den hade varit om vi hade haft prevention. Nu när vi får se vad som hände under flera dagar under påsken med den här våldsamheten och kravaller och bilbränder. Mycket stenkastning mot polis. Tror du att de här personerna känner att de har vunnit över polismakten? Det kan jag. Jag kan tänka mig att det finns någon typ utav tillfällig vinnarkänsla i det som har hänt. Någonting som polismyndigheten är duktig på, det är att nu filma sådana här händelser, och det kommer surt tillbaka mot de som har gjort det här. Det är inte samma sak som att de kommer rätta in sig i det demokratiska ledet och acceptera att alla människor har samma fri- och rättigheter. Det är inte samma sak. Så det är en tillfällig vinst som de eventuellt kan känna att de har lyckats. Tror du att det blir samma reaktion om en bibel hade bränts? Nej. Det tror jag inte. Sverige är ett sekulärt land. Många kyrkor har fått lägga ner på grund av bristande medlemskap. Men för ett antal år sedan så var det en utställning här på Världskulturmuseet som hette Ecce Homo hette den. Den visade en naken Jesus som var homosexuell tillsammans med sina homosexuella vänner. Och det blev protester utanför Världskulturmuseet. Både troende kristna och muslimer protesterade mot den här utställningen. Men det blev ju så att säga inga kravaller utav det. Men om du tar ett land som är religiöst präglat utav kristendom och bränner en bibel där, så kan jag inte uttala mig om vilka aktioner troende människor hade gjort i det landet. Men nu är vi i Sverige, och Sverige är en sekulär stat som välkomnar alla religioner och som välkomnar alla kulturer och traditioner. Men vi välkomnar inte de delarna som motsäger sig demokratins fri- och rättigheter enligt grundlagarna. De delarna utav de olika verksamheterna respekterar vi inte. Nu är ju debatten igång, och det finns ju de som vill ha ett förbud mot koranbränning, och det är inte bara muslimer som vill se ett förbud. Vad är den tanken kring det? På 70-talet så tog vi bort blasfemilagen. Alltså, det var nu tillåtet att häda religionen. Jag tror det var samma årtionde som vi beslöt att det inte är förbjudet att bränna svenska flaggan. När man har yttrandefrihet och åsiktsfrihet, så bedöms dina yttranden och dina åsikter över hur väl genomtänkta de är, och sett utifrån våra grundlagar hur demokratiska de är. Om du nu uttrycker dig plumpt och dåligt, eller du har för avsikt att väcka harm och besvikelse och hat hos människor, särskilt då troende människor, då vet ju du ju att bränna i det här fallet en koran eller
eller visat Mohammed-teckningar eller någonting annat. Du vet att det väcker harm och besvikelse, men vi har yttrandefriheten och vi har tryckfriheten. Vi är ett land som säger att allt du tänker, allt du vill skriva, allt du har åsikter om, det har du också rätt att uttrycka. Så utav den anledningen så ska vi inte fundera över att förbjuda något sätt att uttrycka sig. Däremot så bestämmer ju jag själv och alla andra människor om jag vill gå och lyssna på någonting som jag tycker är dumt, eller om jag hellre vill ägna min tid och lyssna på någonting jag tycker är klokt. Men den här reaktionen som kommer, vi måste förstå att vi har haft en 30-årig situation där vi inte har haft någon närvaro i de områdena som sedan blev utsatta. Vi har inte haft förmåga att implementera föräldrabalkens viktiga del som kopplat till skolan och även kopplat till den polisiära närvaron utav kvarterspoliser som fanns i området. Därför har hudkänsligheten på de människor som värnar sin religion har blivit ännu mer känslig i det här landet. Så när man petar på någonting som människorna vill skydda, så är det som att peta på en människa som har en brännskada. Det gör ont. Och det gör ont hos dem. Det är inte samma sak som att vi inte ska hävda våra grundlagar och yttrandefrihet. Men att gå till en människa som har ont och göra det mitt framför dens ögon, det är rätt enligt lag, men det är oklokt. För först måste du hjälpa den som har ont så att den känner sig trygg och stark i det här samhället. Och låt mig bara tillägga, det här är ett hundratal människor på de här olika orterna, antal hundratal människor som har gjort det här. Vi har hundratusentals muslimer i landet. Om det här hade varit signifikativt för alla muslimer i hela Sverige, ja, men då hade vi haft ett inbördeskrig. Nu var det mestadels unga människor, och många av de unga människorna som bor i utsatta områden har tyvärr kommit i negativa sociala miljöer, och många har blivit kriminella. Men att kalla alla för kriminella, det gör jag inte, och det, så är det inte. Man kan tycka vad man vill om själva koranbränningen, men det verkar som att inte många tycks förstå att det är varken olagligt eller brottsligt i Sverige just att bränna koranen. Vad är din känsla kring det hela? Vet folk om detta i de här områdena, att det är inte varken brottsligt eller olagligt att bränna koranen? Jag kan ju inte svara för allihopa, men det är mer så här. Frågan är inte helt rätt som du ställer. Du frågar mig om man vet om. Det man vet om, så är det att polismyndigheten ger tillstånd till en opinionsyttring. Om nu någon under den opinionsyttringen beter sig vedervärdigt, hatfullt och vill skapa oro och irritation, så är det många som tror att polisen har givit opinionsyttraren tillstånd för att just göra det här. Det finns många sådana som tror det. Jag tror att det är en ganska vanlig uppfattning att uppfattas på det sätt som du beskriver det. Vi har människor med muslimsk bakgrund som har varit här i över 30 år. Jag har träffat väldigt många, och de ledsna och besvikna, skulle aldrig göra en våldshandling. Den stora majoriteten gör inga våldshandlingar.
Men kan sympatisera med tanken att det är omoraliskt, det är respektlöst och utifrån deras sätt det är att häda deras religion. Jag förstår det. Du har jobbat som polis i drygt 40 år, 43 år närmare. Och du har varit 16-17 år som integrationspolis. Vilka reaktioner har du hört från Göteborgs förorter just kring påskens händelse och all den här våldsamhet som har utspelat sig i flera orter i Sverige? Om vi tar det här med skadade poliser. Alla säger att det är fruktansvärt. Jag har inte hört någon som har sagt vad bra nu och polisen fått stryk. Inte någon. Utan man säger det här är fruktansvärt. Sånt här får inte lov att förekomma. Och väldigt många muslimer vet att det som de här, förlåt uttrycket, men det som de här unga idioterna gör, va, skadar förtroendet för muslimer i Sverige. Skadar deras sociala status. Skadar dem i allting som kan komma i form av arbete, söka bostad, komma fram på något sätt. Alla våldshandlingar skadar människor. Och är det just muslimer som utgör våldshandlingar så skadar det den stora majoriteten muslimer. När Rasmus Paludan hade sin demonstration i Frölunda tidigare i år så valde polisen att använda för hets mot folkgrupp. Fast han hade fått tillstånd för sin demonstration, varför valde polisen att anmäla honom just för hets mot folkgrupp efter hans demonstration? Jag tror första gången man anmälde honom, det var 2020, när han hade sin första demonstration i Malmö. Och han har varit anmäld för hets mot folkgrupp många gånger, för man vill pröva och se om den opinionsyttringen han gör och på det sättet han pratar om muslimer och islam och dessutom hans handlingar, fall det juridiskt sett kan uppfattas som hets mot folkgrupp. Men vad jag förstår så finns det ingen utav de polisanmälningarna som än så länge har lett till en förundersökning. Jag tror det stämmer. Jag tror ingen har... Han har inte blivit fälld i alla fall för det. Jag tror att det inte ens har blivit en förundersökning. Om vi ska vara tacksamma för någonting så är det att förstå vad Paludan gjorde. Det här var en lackmustest som visar på att är det tryggt och lugnt i områdena, bejaka människor, demokratin, har vi samma fri- och rättigheter? Är våldshandlingarna nu borta? Hans närvaro visar ju att polismyndigheten och socialtjänsten och skolorna och alla verksamheter som är kopplat till dessa har en mycket stor uppgift att implementera demokratin genom att upprätthålla allmän ordning och se till att skydda och hjälpa människor på den platsen där de bor. Människor ska uppleva riktig trygghet och inte behöva flytta för att de känner att de är hotade eller har en felaktig religion eller felaktig klädsel. Har ribban på något vis höjts just när det kommer till det grova våldet i samhället? Ja, alltså... Det här var ju en tröskel som inte fick gås över. Att bete sig så som dessa människor gjorde som ingick i kravallerna är ju helt oacceptabelt. Att skada poliser som försvarar demokratin, det kändes ju som att polisen var fiende, men som jag sa, det är inte första gången polisen anses vara en fiende som kommer in i områdena. Men nu var den mer organiserad och förstår vi inte hur allvarligt det är när så många unga människor, vuxna för den delen också, organiserar sig i en sån här fråga, så är det, då är det väldigt allvarligt. Vi kan inte slå in vett i människor.
Vi ska försvara våran demokrati och när det är lugn och ro så ska vi implementera våran demokrati på ett preventivt sätt så att familjerna och barnen växer upp i ett lugnt och gott samhälle. Och det har vi inte gjort. I många andra reportage som jag har gjort när jag intervjuar folk på stan här i Göteborg, de har träffat många personer med invandrarbakgrund, alltså personer som kanske har bott här bara några år. Jag tänker främst på dem, inte de som kom som kanske invandringsarbetskraft på 60-talet, utan de som bott här ett par år. Många av dem säger till mig, och detta är återkommande, att de tycker att svensk polis är alldeles för snäll. De säger uttryckligen så till mig att svensk polis är jättesnäll. Kan det spela någon roll hur man ska agera i de här situationerna eller inte? Snäll. Snäll är väl det finaste man kan vara. Men en snäll människa som är klok, som en polis är, accepterar ju inte brott. Och definitivt inte våldsbrott. De har erfarenheter från sitt hemland. Om någon gör sådana här upplopp, va, så slås ju det brutalt ner. Och människor hamnar i fängelse och får sitta i, ja, jag vet inte hur lång tid, men de kan sitta ganska länge i fängelse i deras hemländer, så att säga. För polisen är brutalt hård. Det är lite så de har förklarat för mig, att personer från deras forna hemland, om något liknande hade hänt, så har de aldrig vågat ge sig på polisen på det sättet. De hade liksom, som en sa till mig, de hade tagit hand om det. De hade inte fått en chans att göra så som de gör här. Absolut. De hade fått känna av det ordentligt, menar de på. Absolut. Och straffen är för milda och för korta. Och det här är personer som bott endast några år i Sverige. Kommit till Sverige och beskriver de här sakerna för mig med de här ordalagen. Ja. De jämför då sitt forna hemland, den polisen, kontra i Sverige. Jajamän. Och då är det väldigt, väldigt återkommande. De tycker att svensk polis är väldigt snäll. De är mjuka. Nej, svensk polis är inte... Alltså i den bemärkelsen du säger, svensk polis är välutbildade, vältränade och så som jag har lärt känna mina kollegor under alla år, bra personer. De flesta är bra personer som jag har lärt känna, ja, till och med högt upp i polisledningen. Kloka, bra, intelligenta personer. Har ingenting med snällhet att göra, utan... Det är en rest utav att vi vill prata med människor och få dem att förstå innan vi tar i med hårdhandskarna. Men vill de inte förstå så måste vi ta i med hårdhandskarna. Det är bara det att vi har inte pratat med människorna ute i de utsatta områdena på 30 år. Jag säger ju hela tiden den här tiden 30 år. Och om det blir 40 år så blir det för sent, va? Vi måste vara närvarande där, för det finns ingen snällhet i detta. Vi vill undvika så mycket våldsamheter som möjligt. Och vi vill heller inte själva bidra till ökade våldshandlingar. Men det finns ju en gräns för allting. Du säger att det kan om 40 år, alltså nu är det med 30 år, men sen om 40, om 10 år fram i tiden, det kan vara för sent, säger du. Kan du utveckla det? De flesta som begår de här våldshandlingarna är barn till första generationens invandrare. Du hittar inte många bland första generationens invandrare som gör så här. Det är andra generationen. Om 10 år så är första generationens invandrare mycket gamla. Många har dött. Och då är det andra generationen som tar över. Och om en stor andel utav andra generationen redan nu är kriminellt belastade, inte har klarat grundskolan, alltså inte hade betyg för att söka till gymnasiet, inte har någon möjlighet till någon utkomst förutom de bidrag som de kommer få, hur lämpliga
kommer de vara att följa föräldrabalken och skapa barn som får bra framtidsmöjligheter och bidra till vårt demokratiska samhälle? Det är ju väldigt lågt. Och då har vi en ännu större uppförsbacke att rätta till de problemen. Vi kan fortfarande rätta till problemen, men om 10 år så är uppförsbacken betydligt större. Och 40 år är ju en siffra som är känd över hela världen. År 2020 och 2021 har Paludan nekats demonstrera i Sverige. Hur kommer det sig att polisen beviljas demonstrationstillstånd i år för honom? Ja, det är en fråga jag inte kan svara på, för jag är inte delaktig i de besluten. Den senaste informationen av polisen kommer ut faktiskt idag när detta spelas in, onsdag den 20 april ska det vara. Så vacklar polisen lite grann när det kommer till framtida liknande tillstånd för Paludan. Just kring de här händelserna från påsken då, med flera dagars upplopp och våldsamheter då. Ska polisen backa och tveka och ge tillstånd för liknande demonstrationer? I ordningslagen finns det en paragraf som säger att sker det upprepade ordningsstörningar, typ upplopp, kravaller, vid en opinionsyttring, så har polismyndigheten både rätt att avveckla opinionsyttringen. Men också rätt att inte ge tillstånd till ytterligare opinionsyttringar. Alltså Rasmus Paludan, som jag sa, den lackmustesten han har gjort borde vara ett uppvaknande för att kunna skapa demokrati i våra utsatta områden. Alltså parallellsamhälle är ju ett ord vi kallar för. Det är ett samhälle som ligger parallellt med våran demokratiska ordning. Alltså det betyder att ett parallellsamhälle inte är drivs av demokratiska krafter. Så vi måste ju se till att hela Sverige och alla de områden nu som vi kallar för utsatta får sin trygghet och får tillbaka tilliten. Att människor får känna av friheter och rättigheter. Och inte på grund av den här olaga hotkulturen känna att de måste hålla tyst, för annars råkar de illa ut. Och när vi har gjort det, då kan Rasmus Paludan komma hit och kläcka ut sig hur mycket som helst. Och det kommer inte vara några kravaller och det kommer inte vara några upplopp. För vi har skapat den tryggheten och den ordningen så att hans hetskhet och hat har ingen plats i det här landet. Han har ju tänkt att ställa upp i det svenska riksdagsvalet. Om han inte kan genomföra sådana här torgmöten eller demonstrationer eller manifestationer, vad man vill kalla det för, och låter våldsverkare få styra och ställa, oavsett vad han tycker det han gör eller bra eller dåligt. Jag lägger ingen värdering i det, utan han har ju samma rätt som någon annan politiker här i landet att framföra sitt budskap. Om han blir hindrad, vem mer ska bli hindrad av en mobb på flera hundra personer som är våldsamma och kan ta till med mycket våld? Ja, ja, det är ett dilemma som du säger. Och anledningen till att han, enligt min mening, i det här läget ska förhindras att ha sina opinionsyttringar bygger på hur illa polismyndigheten, socialtjänsten och skolan har skött de förorter som sedan blev segregerade. Har vi människor som inte har blivit socialt vaccinerade i demokrati utan lider utav allvarliga brister, då är det fel att utsätta de människorna för just Rasmus Paludans budskap. Men han behöver ju inte åka till de utsatta områdena. Han kan ju söka demonstrationstillstånd för sin opinionsyttring på platser där vi vet att han inte kommer att attackeras utav de här våldsverkarna.
Men risken är ju att ingen kommer att lyssna på honom, för han vill ju skapa de här för att få vanliga människor i Sverige att bli rädda och oroliga, så att de ska rösta på honom. Tycker du inte att det blir att man ska tumma på den svenska yttrandefriheten och demokratin om man inte kan beträda all svensk mark och framföra sin åsikt? Vi har ju tummat på demokratin redan. Vi har ju tummat på demokratin genom att skapa områden som icke är demokratiska, och så förväntar vi oss att de ska kunna tåla ett demokratiskt budskap från någon som predikar hat. Alltså, det håller ju inte. Vi pekar bara åt ett håll. Nej, vi måste peka på oss själva också och säga att nej, vi har inte uppfyllt det som står i lagen. Vi har inte uppfyllt vårat absoluta krav som polismyndigheten har på sig att upprätthålla allmän ordning och framförallt ge människor skydd och hjälp. Vi har fått en rejäl varning, och jag hoppas och tror att vi utifrån den varningen nu tänker se till att den här typen av upplopp och kravaller som är mot yttrandefriheten, den ska aldrig på samma sätt kunna bli så igen. Den ska aldrig. Men med det sagt, så Rasmus Paludans yttrandefrihet, det har han. Han har sin åsiktsfrihet. Men det är inte samma sak som att han har rätt att stå och säga det i Hjälbo, Biskopsgården, Rinkeby, vad du vill. Det är inte hans rätt. Han har rätt att yttra sig. Och han vet att de människorna, en stor majoritet av de människorna som bor i utsatta områden, är inte intresserade utav hans budskap. De är inte intresserade. Han vänder sig till fel grupp. Så varför vill han då vara där? Jo, för han vet att hans ord och hans handlingar sårar och skadar människor och får människor att göra obetänksamma saker. Och ju yngre du är, desto lättare har du just i de här områdena att tillgripa våld. Han är smart. Han vet hur han ska göra ett namn. Vad sjutton om han hade stått i Örgryte och gjort samma sak? Vad hade folk gjort då? Han har ju inte fått någon som har lyssnat på honom. Han hade stått där i hjälm och skyddsväst och skyddskängor och satt eld på böcker, va? Det är någon som hade respekterat honom för det. Nej, men de hade struntat i honom. Behöver Rasmus Paludan polisens tillstånd för att bränna en koran i Sverige? Det borde han ha. Rasmus Paludan har tillstånd för sin opinionsyttring. Men polisen ger ju inte eldningstillstånd. Man förutsätter att människor hanterar elden under sin opinionsyttring. Så om du går i ett Lucia-tåg och bär ett stearinljus, så förutsätter man ju att du inte använder det för att sätta eld på gardinerna när du går förbi i korridoren, va? Och har du ett fackeltåg, så förutsätter man ju att du inte använder den för att sätta eld på trähus eller papperskorgar eller vad det nu kan vara. Rasmus Paludan, han har ju med sig tändvätska och en bok, va? Och jag fotograferade det som var resterna efter hans värv. Och det han gjorde var skadegörelse. Han skadade marken. Du får ju inte ens lov att slänga en fimp på marken längre. Men han skadade marken. Allmän plats, tätbebyggt område. Nej, polisen ger inte tillstånd till eldning. Men om det ingår i opinionsyttringen på ett sånt här sätt, så att man gör skadegörelse på marken. Och dessutom, det är ju 800 spänn i nedskräpning. Man inte plockar upp alltihop efter sig som man har skräpat ner. Det hade aldrig gått på min tid när jag arbetade som fotpatrullerande polis i Göteborgs city. Det är ingen som hade kunnat sätta eld på någonting på gator och torg. Om vi summerar påskens händelser och allt. Jag vill lägga till en sak där.
Vi har den lokal, alla kommuner har en lokal ordningsstadga. Och i den borde det klart framgå att man får inte lov att elda på allmän plats i tätbebyggt område. Det borde vara solklart så att sådana handlingar inte kan begås. Om vi summerar helgens händelser just med Rasmus Paludan och allt det våld som har utspelat sig som vi har fått bevittna och polisens övermäktiga uppgift och ta med sig här och blicka lite framåt. Vad tror du vi ser, vad är det för Sverige vi ser om 5-10 år? Jag ska säga vad jag vill se för Sverige om 5-10 år. Jag vill att polisledningen inser att det var ett stort misstag att ta bort alla dessa kvarterspoliser som implementerade lag och ordning, förtroende och tillit och som hade en social samhörighet men även en kontroll. Att inga människor berövades det fria ordet, att inga människor utav olaga hot eller tvång eller misshandel blev rädda i området. Utan tvärtom, de som begick sådana handlingar fick skämmas i området. De fick flytta, inte de goda människorna som bor där. Jag vill se att polismyndigheten implementerar igen så snabbt som det bara går våra kvarterspoliser som var i bostadsområdet. Jag vill se fotpatrullerande poliser igen som håller ordning och som är artiga och som skapar respekt och förtroende på våra gator och torg. Så att människor känner sig trygga. Att våra barn känner sig trygga när de åker till skolor eller till någon fest någonstans. Eller de ska känna trygghet. Vi ska inte behöva tala om för dem att åk inte dit eller var inte där efter det klockslaget eller jag kommer hämta dig med bilen. Föräldrar ska inte behöva vara oroliga för att barnen utsätts för olaga hot eller tvång eller någon misshandel. Och jag vill att polismyndigheten återupprättar de polisstationerna och sätter tillbaka de poliserna som tidigare fanns i mindre samhällen och kommuner. Och då kommer vi få rätt åtgärd. Vi kommer att dessutom att få mycket lugn och ro. Och vi kommer att tjäna en väldigt massa pengar för att vi gör rätt saker. Och då behöver vi inte bygga alla dessa kriminalvårdsanstalter och SIS-anstalter och HVB-hem. Vi får ordning på våra skolor. Det är det jag hoppas att jag får se om 5 år. Om vi blickar lite framåt då. Ja, det var framåt. Det är några andra som har också beskrivit i liknande ordalag att man vill ha tillbaks kvarterspolisen och fotpatrullerande polis. Är det det? Ja, det har jag hört tidigare. Vad roligt. Du är en av dem i alla fall. Ja, jag är klart en av dem. Men om vi tittar ändå framåt, om din önskan inte skulle slå in om man säger så. Vad tror du vi har för Sverige om 5-10 år om inte det blir så som du önskar? Våldshandlingarna blir fler och farligare. De är redan farliga men det blir ännu värre. Statens våldshandlingar för att bemöta de enskildas våldshandlingar kommer öka kraftigt. Det kommer kosta väldigt mycket pengar. Vi behöver bygga dubbelt så många kriminalvårdsanstalter. Vi behöver en dubbelt så stor poliskår. Vi behöver dubbelt så många åklagare och domare. Vi behöver fler SIS-anstalter, fler HVB-hem. Vi kommer få fler ungdomar med psykiska besvär som behöver BUP. Våra skolor kommer bli mer segregerade. Jag ser hur kunskapen så att säga politiseras och stigmatiseras. Vi kommer att, alltså jag ser en framtid hur vi kommer alltså försöka göra oss av med människor, till och med dra in medborgarskap. Jag ser en situation, och maffian kommer ju givetvis växa sig hårdare, mer in, alltså kommer bli mer systemhotande i våran konstitution.
Det finns oerhörda risker att få en mörk framtid om vi inte gör rätt enligt lagen. Det du beskriver nu är väsentligt annorlunda än det du önskar alldeles nyss. Ja, det jag önskar, det går att göra. Om man har kunskap, göra rätt åtgärder. Människor är inte onda, men kan göra onda handlingar. Men i grunden är inte människor onda. Ja, under mina 43 år så är ett fåtal människor som jag har upplevt varit genuint onda. Men i det stora hela så har människor fina känslor. Till och med mördare brukar ha en mamma som tycker om honom. Va? Så länge det finns goda känslor mellan människor och så kan det bli goda känslor över nationsgränserna, över etnicitetsgränserna, över de religiösa och kulturella gränserna. Det går, men då måste vi ha en lagstiftning som vi gemensamt har förtroende för. Tack så mycket för intervjun. Tack så mycket.